pengar på att köra passagerare alltid, utan det är bra med gods också. Och vad är inte tyngre gods än järnmalm i detta land? Och då är det här järnmalmståget ett tåg som kommer från Bergslagen. Det är alltså inte de vagnarna som finns uppe i Kiruna, Norrvik, Luleåområdet. De ser helt annorlunda ut, de har helt andra lok. Det är 40-talet i Bergslagen. De gick från Bergslagen ner till Oxelösund, Göteborg och andra utan material i. Så då fick man byta ut. Men då tog det loket helt annorlunda. Men det här loket ser alltså ut precis så som det lok gjorde som kom för första gången från Tyskland. Och så ska ni också titta på malmvagnarna. Då, det är så att de här vagnarna inte har ingen central broms. I form av tryckmedel som är idag till exempel. Titta här alldeles öppet. Ja, sjunk upp. Titta på det när den kommer förbi. Det är tåget som nu är färdigt mycket. Och plötsligt så hade banvallen regnat bort. Strax söder om. Och det är nästan helt då. Utanför Kolmården. Det här tåget körde rätt ut i tomma intet och har Sveriges vagn igen. Den här X2000 har dessutom en intressant historia. Och jag vet inte om ni kommer ihåg Ingvar Oldsberg när han började med På spåret. Då hade man en biljett med en X2000 och en rälsbuss. Det här är skådisen. Det var den som var med. Och ja, det är ju roligt i och för sig. Det roliga var det att klubben blev jättelurad. Det blev ju inga pengar för den där. Man det. Ja, det kan vara. Det här omloket här då, 1901, det lagades ju så småningom efter jätteolyckan. Kom tillbaka, såldes till Danmark och kom tillbaka till Sverige. Och finns idag i Stima på tåg. Så tåget går alltså baklänges. Hela vägen upp till Stockholm. Man blir alltså skjuten upp till Stockholm och drar den ner till Göteborg. Det är väl en viss symbol. Det här är då ett modernt tåg av den sorten. Det har 40 vagnar efter sig. Skulle vi sätta 40 vagnar efter den där, om vi skulle lyckas få bra med det, så skulle det se konstigt ut, så skulle vi... Och med den lyckades man alltså också, på samma sätt som han sa rätt på järnvägar tidigare, att få ner kostnaderna för passagerartrafiken. Och då skulle han med rälsbussen utvecklas mycket. Först hade man den här gula, och så småningom på 1950-talet. Då kommer orangea rälsbussar som vi säkert går av några år i museet när det är belyst i den. Den stationen där nere, den är från 1860. Det är alltså den första stationstypen som man hade på Västra stambanan egentligen, mellan Alingsås och Göteborg på 50-talet. Hallandhus. Som ni ser här, finns eller har funnits någonstans här i Västergötland eller i västra Sverige. Loket i den serien. Den kom alltså till 1904 och framåt. Och sista skrotades ut 1964. Vagnarna är så lite större.
Jämför det där godståget med det som kommer i kurvan här uppe. Det är ungefär så utgången är i den riktningen. Tack ska ni ha. Här har vi en super.